Årets absolut svåraste weekly är i full fart. Jag pratar självklart om Premier League Team of Season, för det är så svettigt. Alla som inte har spelat på flera månader, de kommer ut nu. De kommer fram nu, upp ur sin sten. Haaland, Rashford, De Bruyne. Det finns så många bra kort. Alla vill få tag på dem. Och även vi, det är Road to Glory som vi startade förra veckan. Och vi har ett bättre lag nu, men vi kommer ha tuffaste weekly någonsin. Så frågan är, kan vi gå 20-0 i den tuffaste weekly-ligan på hela FIFA? Förmodligen inte, men vi ska göra ett försök. Nej, det är tots på RTG igen. Oh, Ödegaard, jag tänkte bara på Haaland. 82 plus pack på RTG. Nej! Sinchenko tradable på RTG. Nej! 115k. Jag walkar till den här. Van Dijk. What? Van Dijk ska vi använda laget nu, chatten. Det blir. Vad händer med RTG? Det var så det här laget vi tänkte bygga. Nu packar vi Van Dijk, så jag tar han istället för Guehi. För Mitoma kommer vi göra sen ner tillbaks. Men nu säljer vi Sinchenko. Och så tänker jag, jag vet inte hur jag tänker. En offensiv rackare, kör vi Ödegaard defensiv kanske? Jaha, då säljer vi väl honom för 120k ungefär. Så bör han väl bli såld. Och det innebär att vi har direkt, vi gör alltså nästan 300k. Vi har nått rank nummer 15 här i säsongsbyten. Caicedo kan man ta. Det är bra för oss i Premier League-lag såklart, men vi kommer ta 15-83 plus för att vi älskar att gambla. Men vi tar väl och dundrar igång de här och ser vad vi får för någonting. Oj, vad är det här för kort? Det är Barella. 88, rated i 81 plus. Nice. Här har vi då 15-83 plus. Kan vi få någonting otroligt? Kan vi få Team of the Season? Kom igen! Nej, vi skulle ha tagit Caicedo, för vad är det här? Ja, det är walkout här. Det är Kimmich. Det är walkout fodder i alla fall. Fodder. Ah, två walkout. Vi skulle ha tagit Caicedo, men vi gillar att gambla. Men tack vare att vi fick okej fodder 83 gånger 15, så har vi ändå till Hero Play Pick. Men då tar vi och kör då. Senast var det fan inget bra på RTG. Någon spelare som går in till Weekly nu då. Kom igen. Och Koch ändå snygg är han. Han kan vara kul att använda, men inte så där bra som han var förut. Nu är han inte lika bra, men det är väl okej. Han kostar 400k. Jaja, 100k pack. Kan vi få en tots från denna? Det är frågan. Och det har vi faktiskt. Och Premier League. Nej, det är han. Clark Harris, vad heter han? Bakom då, Lindelöf bakom. Ah, Marcus Lento, 10 dubbletter. Fucking Elman. 55k-pack då? Aha. Ja, men då är det tots. Jajamän. Brasilien, centimit. Bruno Gumaish till vårat konto. Hybridländer. Oj, oj, oj. Big fat dub alltså. Bruno Gumaish i det här packet alltså. Fy fan vad nice. Åh, tots. Peltots. Saka på RTG. Vad händer? Varför får vi så bra? Varför får vi så bra? Saka på, vi håller på att fixa med Thomas. Så kommer Saka. Tots igen i det här. Sinchenko den här gången. De här är ju fusk. Alltså vi har hela PL Tots snart. Vad händer? Vilket jävla lag vi har. What? Premier League-cupen är avklarad. Vi vann 10 av 10 matcher vid Division 8. 2-4 plus. 5 eller 85 plus paket. Och sen garanterat PL Tots. Det är det viktigaste. All right, 85 plus då. Lindelöf. Åh, det är Tots. PL? Brasilien? Nej. Vi har två stycken Gumaish idag. Nej. Varför har vi så bra packlack idag? Så nu frågan, ska vi göra Kai Havertz eller vad ska vi göra, chatten? Garanterat PL-tots. Bruno Gumaish har hoppat in i en 11-81 plus som vi ska göra snart. Får vi Gumaish nu är det fan här tycket av honom. Det är skjut i sådana fall. Kom igen! Det är Brasil. Oh, Martinelli! En till spelare vi kan använda. Vi har snart hela totslaget. Det är helt sjukt. Den största scam SPC:n som typ finns. Alltså så jävla dyr. Om man får typ dåligt. 11-81 plus. Blått tror inte det. Jo, fan. Dublett kommer det vara. Nej. Inte nej. Alltså varför har jag fått den tre gånger idag för? Ge mig Casemiro istället. Varför i helvete? Jag skickar honom för att få en exakt. Äntligen är vi klara med Mitoma. Vi har grindat som fan. Och under den här grinden har vi fått så jävla sjukt många PL, Tots, Gumaish. Allt ni hänger med såklart. Men Bruno, du är kvar där. Jajamän. Men nu är vi klara. Mitoma vill vi ha. Det är dock problemet som vi packade Martinelli nyligen. Men det är Mitoma och Palinha. Man glömmer bort honom. Ja, och här är ju vårt lag. Betydligt bättre än förra veckan. Och framförallt bättre än vi faktiskt trodde. Saka, Martinelli och sen Mitoma. Mitoma vill jag typ testa före Martinelli. Så Martinelli får faktiskt gå på bänken. Men vi har positioner att fylla. Vi vet om att vi kan göra Kai Havertz. Kan vi göra. Jag vill testa Peter Crouch. Men Lindelöf ska in där. Högerback. Ingen aning. Men vilket lag vi ändå har. Och efter tjatet utav chatten. Och Bruno Gumaish dublett. Så har vi faktiskt Kai Havertz flashback in till laget. Han åt upp mycket av vår fodder i den här klubben. Vi har en hel del kvar dock. Men
Din flashback från, ja vadå, han stått i Bleips, eller Leverkusen typ. Nu har vi färdigställt laget, du kollar, vi har vissa guldklimpar. Vi har packat så jävla mycket idag, jag trodde verkligen inte det här. Havertz är där, Peter fucking Crouch, 2-0-1 med 5 star skills. Bredvid honom är ju Havertz som är 1,89. Fan, jag är till och med längre än Havertz. Men sen har vi Lindelöf på mittbacken tillsammans med Dijk som kanske kommer bytas ut. Emerson Royal som en högerback. Vi har typ 100k kvar i banken. Nu hoppar vi in i första weekly-matchen. FC Legends är våran första motståndare. Vad har han för lag då? Oh, Casillas. Kyle Walker guld. Vad dåligt lag, eller? Nej! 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 Hej, 3 minuter innan vi ligger under. Kul. Vad är det där för passning? What the fuck? Hur kan han... Är det där med flit, liksom? Peter Crouch, gör det bara! Jajamän! Roboten då, roboten. Nej. Kai Havertz. Kör vi! Nej, vad är det för räddning? Den här killen har ingenting att säga till om längre, alltså. Här då, Van Dijk! Nej, där kommer den. Och så sackar jag bort det. Jajamän! Här kommer Mitoma. Och Mitoma! Nej, Havertz! Ah! Ah! Ja! Vad är det för skitmål? Crouch! Crouch! Ja, men för fan! Hörru, Big Peter, för fan. Nej! Nej! Åh, bra det sker! Och det är Rage Quit första matchen. Match nummer 2 då. Det sker. Det här är nystartad RTG. Det kan vara duktig motståndare det här. Det här är helt nystartat konto. Kör vi med Toma? Men han drar i mig som fan, domaren. Peter Crouch! Peter Crouch! Jajamän! Straff! Jajamän! Ja, det är Havertz-chatten. Var skjuter jag? Skriv. Mitten. Mitten. It is! Och där, aj. Havertz? Nej. Kör vi gubbar. Oh, Palermo, vilken jävla logga alltså. Usch. Laget då, Patricio. What the fuck är det här? Ska han gifta? Jag har gjort någonting gott i livet. Giftat på main och giftat på RTG. Ninja Skirtles, förlåt. Skirtel. Nej. Ska han trolla eller? Nej. Vänta. 2 i rad! Vad hände där? Okej. Det här känns... Nej, det är inget nystartat konto här inte. Vi möter den här killen... Väldigt duktig alltså. 12 seconds later. Nej, Crouch! Jajamän! Alltså det går som en räls detta, va? Lekstuga. Är det lekstuga eller någonting eller? All right, motståndare nu då. Courtois. Okej. Vad gör han? Tog hans kontroll eller någonting? Crouch! Precis när jag ska skjuta. Han är så jävla lång, Crouch. Det är helt sjukt. Kolla hur mycket längre den är än det sker. Granatgubbar. Förlåt. Fan för lång då. Låna Mbappé där också. Aj. Kai Havertz. Ah, synd. Yes. Det där kan man liksom räkna med. Nej, sorry alltså. Vad är det för jävla mål? Vart skjuter jag? Åh, jag lurar han där. Peter Crouch vill lita på Mort och vi lyckas! Jag har tur i matchen, framförallt vid 2-0-målet. Jag tycker att mitt försvar, det sitter. 3-0 skulle lita bort också. Hulka FC, okej. Vi går för våran, det är våran 10:e match fan. Courtois, bra backlinje, mittfält. Det är De Jong som är dålig, resten är bra alltså. Ah, han gjorde den jäveln. Nej. Fan. Vart ska Mitoma?
Vad fan är laget så jävla weird för? Men målvakt! Vad gör målvakt? Nej, ja. Mitt lag var super weird i det anfallet, men där... Nej. Jag tror jag känner oss besegrade här, alltså. Eller? Den här killen spelar Rivals. 3-0, alltså. Nej, det är bara lämnade ingen idé. Han är mycket bättre än mig. Fuck, vad bra han var, alltså. Hej då. Nej! Är det samma kille igen? Eller? Han har vi mött förut. Nej, det var han som ragequitta. Det är samma Jarro. Det var han som ragequittade. Nu då. Så ja. Till slut. Smäller dit en paff! Och han ragequittar för andra gången i rad mot fucking maskinen. Han Gozo FZ. Free winning coming. Ja, vi får se. Vilket lag. Eller backlinje och lag. Nej, fy fan. Vad datorn gör det åt han. Det är helt sjukt. Men ta bolljäveln. Hallå, kom igen. Nej, vad händer? Alltså, den här matchen är verkligen... Varför tappar målet? Nej! Hur kan den där gå in? Nej. Vad han inte passade där. Han ville inte... Nej. Den där i mitten var inte menad där den kom, alltså. Det ser man. Man ser det, alltså. Så ja, Martinelli! Så ja! Där har vi det, boys. Hörnan, skicka ut bollen och vi vinner med 2-1. Mot en kille som höll boll som fan. Och där har vi rank 5. Och jag vet, många skriver, varför går det inte för mer? För 14 och så vidare. Jag lämnar ju match vid 2-1 och sådär också. Jag tycker inte att det är värt just nu. Jag gör inte det, alltså. Jag tycker det är skitkul att spela, men jag nöjer mig här, alltså. FIFA är inte allt. Här har vi de här playpixen. Det är de vi väntar på. Men vi kör första. 84 plus picket. Så får vi Trent. Vi tar Fodder, absolut. Gökeres. Ge oss någon otrolig. 3, 2, 1. RTG. Perkla, kom igen. Nej! Kevin the fucking Bruin, han har kommit hem! Jag tänkte såhär, Casemiro, fan vad nice. Jag är nöjd, alltså. Kevin De Bruyne. Om jag ska se bland de sämre, ge mig Reece James nu. För jag behöver en högerback och han är en snygg kille. Han vill ju ha i röd. 3, 2, 1. RTG Perklack igen kanske. Harry Kane, han tar jag. De Bruyne, Harry Kane ska vi spela med istället för Peter Crouch förmodligen. Jajamän. 200k och 2,4 miljoner coinsbottar. Och så kör vi 125k-packet, sista paketet. Och det är en guld, Mbappé. Oblak. Här har vi ändå gubbarna som gjorde det, alltså Peter Crouch. Nu lämnade vi förvisso 6 stycken matcher. Om vi bortser från de 6 matcherna så är det 15 matcher, 11 mål, 5 assister. En av matchen blev bugg, så 14 matcher. Och så är han 16 poäng, jävla kung. Kai Havertz, kung. Bruno Gomes, absolut. Saka, jättebra också. Lindelöf, Badiachil var lite skönare, men han var också snygg kille. Zinchenko var jättebra den här veckan, med Toma också. Men nu är det dags att ge lite plats för andra spelare att fatta den här. Bruno Gomes och Kevin De Bruyne. Och istället för Crouch, in med Harry Kane. Alltså vilket lag vi har på RTG:n. Så tack så jättemycket för att kolla på den här videon. Det blev ingen 20-0 under den tuffaste weekendligan. Ni kan väl skriva i kommentarerna hur det gick för er i weekendligan, vilka röda ni fick. Men helvete, vilken packlack, vilka matcher. Peter Crouch, vilken jävla kung. Vi syns i nästa video, ni. Ta hand om er. Hej då.